Ja, hörni, ända sedan jag och Marcus bodde på min familjs hästgård i somras så fick jag massa DM om att göra en video om just killar i stallet. Och jag kände bara så här, nej men nu hörni, nu är det dags. Och det är med ingen mindre än ryttaren själv Pontus Hugosson, så vi tar och rullar igång. Och jag bad er om tips på Instagram och ni hade mycket tips ska jag säga. Och det blev liksom som två kategorier kan man säga. För det blev liksom en om liksom hästkillar, alltså killar som rider. Och så blev det liksom en kategori om ovana killar i stallet. Jag tänker att vi börjar med den här kategorin om ovana killar i stallet. Och då var det många som skrev om en väldigt rolig grej. Och det var det här när de bad om hjälp och att killen liksom försvann och började prata med andra istället. Men snälla älskling, hur många gånger ska jag vara tjata? Kan du bara hämta min sadel snälla? Jo, jag är ju på väg, hallå. Vad fan är det? En iPhone 11? Nej, det är 12, ja. Herre jädrar. Jag har 11, vet du. Det är jävla bra. Fan, du skulle ha sånt där abonnemang. Men skaffar man det, nu får man en... Men snälla älskling! Ja, men jag är på väg. Hallå. Alltså, ja, för att du vet, man får Netflix-konto också. Det är 3 månader gratis. Det är så jävla bra. Otroligt! Ja. Kan du bara gå och hämta sadeln nu? Ja, jag går. Vi pratar med sen. Snälla älskling, sadeln. Ska det vara så himla svårt att vara med typ 20 gånger i stället? Det är väl en sadel, eller? Nej, det är longeringsjord! Ja, men vad fan, nej, men det är typ samma sak. Ta den nu! Så, iPad, alltså... Jag skulle ta den nya iPaden... Så trött på det här! Det där känns som en riktig klassiker, i alla fall bland lite äldre killar och typ pappor. En annan grej som verkligen måste vara hemskt för ovana killar i stallet är ju såklart tiden. Jo, det kan ju bli väldigt långa dagar i stallet, så att vi har ju den som tjatar om att åka hem, vilket kanske inte är så konstigt. Du gumman, nu är det 30 minuter kvar till farmen börjar på tv va? Och jag vill inte missa den här veckan. Du vet att det finns playkanaler va? Ja men det är samma sak du vet. Fan man vill sätta sig när det börjar upp med pilsnen och upp med chipsen och så är det farmen veckan. Ja men jag är inte klar än. Ja men skynda nu va fasen. Det där är väl bara, det blir la fint så, kör på det. Men måste du tjata hela tiden? Du har ju hållit på i timmar. Jag har suttit här, fryst knäna av mig. Fan. Ja men vi åker när jag är klar. Men du blir aldrig klar. Jag har varit här förr. Jag vet hur det här går till vet du. Man sitter och sitter och sitter. Och jag skulle ju kunna hjälpa dig men det orkar jag inte. Så att, jag menar vad begär du av mig egentligen? Men kan du bara sitta där och vara tyst? Jag fattar inte ens. Vad gör jag här? Du sa ju att du ville följa med. Nej sa jag det. Ja precis innan vi skulle åka. Ja det hör inte hit. Alltså nej nu orkar inte jag mer. Nu åker jag hem. Du har ju inte ens ett körkort. Nej, det kanske jag inte har. Det är sant, jag sitter här. Men öka lite då. Ja men liksom, när man är i ett stall så är det som att man tappar all tidsuppfattning. Det är som att tiden bara galopperar iväg. Ni får jättegärna kommentera om ni känner igen er. Så kanske vi löser mysteriet om varför hästmänniskor inte kan passa tider. Men alltså hörni, visst är Pontus Hugosson så himla grym. Glöm inte att gå in på hans YouTube-kanal och prenumerera på honom. Jag slänger en länk här nedanför i beskrivningen. Och nästa kille hörni, det är ju den som tänker liksom lite för snuskigt. Åh, är det här, du vet, när tjejerna efter träningen lite svettiga kanske? Så. Nej, det är det inte. Ah, okej. Åh, vänta nu, det här, det är känner ni, du vet, jag håller på, du vet. Nej Pontus, det är det inte. Kolla här, du vet. Det här kan man ju ha så här. Ja, eller inte. Nej, jag ser. Åh, oh, jävlar vad kinkig! Kolla! Sluta nu, ska du göra så här? Du kanske ska gå ut och sätta dig i bilen. Ska du göra det? För du klarar ju uppenbarligen inte av att vara här inne. Gå och sätt dig i bilen, sa jag. Men ut bara! Idiot. Här. En sista fråga bara, hur stor är den? Men sluta, gå och sätt dig i bilen, sa jag! Idiot.
Ja, en del har ju liksom en tendens att tänka liksom lite konstigt när man är i ett stall. Och hörni, ni får jättegärna se hela den här videon och sen kommentera det absolut roligaste citatet. Vilken var liksom den absolut roligaste repliken? Kommentera. Och nu hörni, går vi över till nästa kategori som är just om killryttarna då. Och vad får ni egentligen vara med om? Jo, jag fick väldigt mycket DMs. Bland annat väldigt mycket det här om att bli raggad på. Oh my god, Ben! Kolla vem som är här! Alltså det är ju inte varje dag man ser en sån där snygg hästkille i stallet liksom. Nej, hur gör han? Han är helt otrolig, alltså så snygg. Så, oh my god. Han rör sig så vackert. Skulle man vilja sätta tänderna i. Ja. Men du Bettan, du som är singel och allting, du borde ju gå fram och prata med honom. Nej, jag tänkte som han. Men gör det, gör det. Du går fram bara och så liksom självförtroende upp på liksom direkt och bara kör liksom. Nej, fan Bettans ridskola. Exakt, bara gå fram, äg bara. Kör nu, kör, kör, kör. Vill du något? Fint, fint träd vi har. Det är ju snöblask, men ja, okej då. Absolut. Jo, kör bara, kör! Det har varit en sak som jag har velat fråga dig väldigt länge. Och det, skulle du vilja... Hur många borstar har du egentligen? Va? Hur många borstar jag har? En annan grej är ju just det här om fördomar. Ja, hej! Hej, hej! Ja, det är så att min dotter ska börja rida här idag. Okej, okay, ja, vad roligt. Ja, jättekul. Jag tänkte bara innan att jag skulle växla några ord med ridläraren. Ja, men det går bra. Ja, ja men bra. Vart är hon? Det är jag. Ja, du är så du men gud det alltså du är ridlärare alltså det, ja absolut man tänker kanske på hon men det klart kan vara en han alltså det var ju inget, det är inte konstigt liksom om man säger så utan det kunde ju liksom ha ja precis vad var det du ville fråga? Nu flög den bara ur mig frågan här men jättekul verkligen wow jag ska bara För många som inte kan någonting om hästsporten så kan det verkligen se ut som en tjejsport, men det är verkligen inte det. Alltså jag känner så många killar som rider, som är liksom elitryttare, som jobbar heltid med hästar, som rider bara på hobbynivå för att det är kul, eller som kanske jobbar med försäljning av hästar och träning, instruktörer. Alltså det finns så himla mycket killar mer i den här branschen än vad många tror. Och hörni, på måndag då kommer en väldigt ny och spännande video, för då kommer nämligen våran action-kortfilm! Nej, nu räcker det. Ta din huvudvärksplågande musik och gå upp på ditt rum. Stäng dörren. Ta på lurar och dansa tyst. Stäng dörren, dansa tyst. Som att det låter så mycket när man dansar. Noise cancelling. Alltså tagga sönder. Nej men glöm inte att komma tillbaka på måndag 15.00 för då får ni se lite spännande grejer. Sen en annan grej som vi absolut inte får glömma att prata om, det är ju det här med att ni killar kan ju få utstå mycket frågor va? Och de här frågorna kan ju vara lite mycket om era bollar ibland. Oh
först om du bara liksom hästkille sådär bara rakt upp såhär. Tjena. Förlåt om det här bara liksom kommer helt såhär pang på, men jag måste bara få fråga en liten grej. Alltså ni killar, liksom, hur är det egentligen för er liksom när ni ska rida och hålla på? Vad menar du? Nej men alltså jag tänker bara så att alltså ni som hästkillar, att det liksom måste göra lite... Ja, du fattar. Nej, jag menar det liksom att ni hästkillar, ni måste ju få lite, liksom, lite ont där nere, om man säger så. Stövlarna, fötterna? Nej. Alltså lite högre upp. Jaha, okej. Nej, inte så direkt. Hur gör ni liksom när ni rider för att det inte ska så här liksom? Det känns ju aj liksom. Nej, vet du vad? Det är faktiskt att jag bara lägger ner axeln, drar åt skärpet och sen så är det lugnt. Ja, lite lagom stelt får man ändå säga. Men jag hoppas att ni tyckte om den här videon och ni får inte glömma att gå in och följa Pontus på hans YouTube-kanal. Han lägger upp varje söndag så det kan vara bra att slå på notisklockan så att man kommer ihåg det. Och sen följer han gärna på Instagram också för han lägger upp sjukt roliga sketcher. Och nu hörni ska vi ta och rulla in lite härliga bloopers, så jag får tacka så jättemycket för att ni har tittat på den här videon och så ses vi snart igen. Ha det bäst nu hörni, ta hand om er. Tja då! Där kom den. Jag skulle ta den nya iPaden. Jag kan inte numret på den. Jag ska försöka ta den här iPaden. Förlåt. Men vi åker. Nej, vi... Sätt dig i bilen, sa jag! Precis, eller? Jag har inte rörelse fortfarande spela. Hej! Förlåt, jag tittade rätt in i gav. Vad dum i huvudet. Förlåt. Jag vet inte vad jag... Kan du ta den? Exakt den blicken. Han ser den blicken verkligen.